Det finns också en gräns för hur långt man kan gå i kompromissen för ett parti och en idérörelse. Många här kanske är rädda för att den gränsen har överskridits med uppgörelsen mellan Socialdemokratin och Folkpartiet. Och kanske en del av oss känner med Karin Boye, som för exakt 55 år sedan skrev sina berömda verser. Jag visste gör det ont, när kroppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Jag undrar om arbetarrörelsen skulle vilja vara snäll och rädda mig. Mitt problem, det är att jag så gärna vill vara en god och fin människa. Helst en ädel människa. Men att själva denna strävan håller på att bryta ner mig. När jag vänder mig till er, och med er menar jag lika mycket den politiska som den fackliga rörelsen, är det därför att ni ända sedan start haft just denna strävan. Ni har ju arbetat för att befria människan från förtryck och obildning. Hjälpa henne att resa sig och höja sig och förverkliga sina bästa och finaste möjligheter. Och ni har hunnit mycket i det arbete på att omskapa samhället så att det målet skulle kunna förverkligas. Det är alltså inte så konstigt att jag vänder mig just till er. Däremot slår det mig ju konstigt det att jag inte gjort det tidigare. Det har inte fallit mig in. Det må låta simpelt och valhänt, men det är så. Det har bara inte fallit mig in. Att jag som medborgare och allsköns kulturarbetare bör tjäna rörelsen, det har alltid stått klart, även om jag har varit en dålig tjänare. Men att rörelsen skulle tjäna mig, det är det som aldrig fallit med. Tanken är så överraskande att den känns fräck. Det är väl det jag antar, att ni är så stora och jag är så liten. Men inte bara det. Ni har en del mycket stora intressen som för mig är små. Ni älskar till exempel industrin. Jag älskar inte industrin. Jag ser inte ner på den. Och jag vet, eller jag tror att den kanske behövs. Men jag tycker att om en människa ska förverkliga sina bästa och finaste möjligheter, så ska hon inte förspilla sitt liv på en fabrik. Hon måste gå därifrån. Naturligtvis skulle det bli en förskräcklig oreda för samhället och för er om människor lämnade fabrikerna. Men människor är ju mirakler. Och inte kan man finna sig i att det ska finnas förspillda mirakler. Att de som går ut och talar om behovet utav fördelningspolitisk rättvisa inte fick bekänna färg i den här frågan, eftersom uppgörelsen... Ni älskar också pengar. Det gör inte jag. Naturligtvis ska ett sådant system brytas ner
där de få tjänar på de mångas arbete. Vinsten ska fördelas på de som har skapat den och så vidare. Men jag kan inte se det som människans högsta skapande. Detta att skapa vinst. Ni gör så häpnadsväckande stora ord av det. Ni vänder er kärlek till det. Ni gör avtalsförhandlarna till årets högtid. Och varje tioöring som där kan vinnas till ett steg närmare paradiset. Och ni tror att detta paradis är förverkligat den dagen fabriksarbetarna är fabriksägare och besitter hela vinsten. En del av er tror det i alla fall. Andra tror att man kan ta vinsten så att säga utan att bråka. Men hela tiden är det vinsten som är helig. Nu sitter de fast i fallet. Det är som om vi på allvar menade att arbetets mening är att göra vinst. Och livets mening, det är att må bra när man inte arbetar. Ibland anar jag hos er en stor bitterhet. Jag tror att ni tänker så här. Om nu människans underbara möjligheter måste säljas till en fabrik och förspillas där, så ska de åtminstone säljas riktigt dyrt. Om det är därför ni älskar pengar, så ser jag åtminstone en förklaring. Även om den är tragisk. Ni kommer då aldrig att bli nöjd. För ingen penningsumma är stor nog att ersätta ett förspilt liv. Missförstå mig inte. Jag har haft det jävligt knapert i många år. Jag vet pengars betydelse. Men jag älskar dem inte. Och jag ser hela denna fråga som en praktisk fråga. Ungefär som att ordna upp hushållskassan. Så att man i lugn och ro får ägna sig åt det viktiga. Jag ser ingen helhet med en hushållskassa. Det heliga, det är vad vi gör med våra liv. Det är för mig så stort och oformligt att jag fruktar att göra mig löjlig inför er. Men säg mig, älskar ni människan? Älskar ni till exempel mig? Nå, strunt i mig. Men ser ni något heligt i människan? Det kanske så jag menar. Vet ni, i så fall är det inget problem. I så fall förstår vi varann fullkomligt. Det är bara det att ni talar så lite om det. Jag får intrycket att ni betraktar sådana värden ungefär som jag betraktar hushållskassan. Aldrig hör jag er säga, så och så ska vi göra, för människan är helig. Våra brottslingar till exempel. Vad ser ni för heligt i våra brottslingar? Det är också sådana saker som gjort att jag dragit mig för att vända mig till er. Vissa saker som för mig är väldiga behandlar ni som små. Det mest ofattbara därvidlag, det är att ni inte bryr er om döden. Jag tänker inte på arbetarskydd och begravningskassor. Jag menar detta enkla. Att vi alla ska dö. Livet är till låns. Miraklet ska utplånas.
Detta ger ni fullkomligt fan i. Hur vackert dansar inte den människa som vet att hennes kropp är en ljuvlig tillfällighet? Bryr ni förresten om skönheten? Och hur rå är inte den som tror sig odödlig? Hur kan man se det heliga i människorna, menar jag? Stödja dem och hjälpa dem att förverkliga de högsta livsvärdena om man inte låtsas om döden? Hur kan man skapa ett mänskligt samhälle utan döden? Det är ofattbart. Ni är inte dugg nervös, om ni förstår. Det är som om ni inte bryr om att vi lever. Jag ber om ursäkt. Jag börjar med att be om hjälp och allt jag åstadkommit är en virrig harang som bara kan väcka invändningar och minska er lust att hjälpa. Säkert säger ni att sånt här prat om livet och döden, det sorterar under mitt fack eftersom jag är kulturarbetare. Om jag bara sköter mitt arbete så sköter ni ert. Men det var sånt jag ville be er att rädda mig ifrån. Alla dessa fack kväver mig. Kulturar. Ta också denna hemska titel ifrån mig. Men jag har ett ärende. Jag behöver hjälp. Jag är bara så pressad. Jag ber att få återkomma. Hur går försäljningen? Ja, det blir nog riktigt fart där. Vad kostar det? 10 kronor.